It's softly spoken with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. There's not much to do when all I can is thinking
If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well, and I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would.
ananas och chili. Wow! Och jag kan bara se hur vi brukar smaka. Det är som vinprovning fast Ja. det är med yoghurt. Nu får jag ju så här dåligt samvete. Tänk om det är någon där hemma som hade velat ha... Gud, den här var god. Ja, men där är hon ju. Hej, välkommen. Hej. Hej, Emma. Hej Karo, trevligt att Välkommen. träffas. Ja, välkommen till Arla och Yogi-teamet. Ja men gud, tack så hemskt mycket. Känns jätteverkligt Och att vara här. grattis igen till vinsten. Ja men tack. Det känns ju... Ja, det känns helt galet. Ja, men det förstår Ska jag. man få vara...
eventuella webbtittare och övriga. Välkomna till dagens fullmäktigemöte. Det här är ju som ni alla vet ett extra kommunfullmäktigemöte som ni också vet är helt digitalt. Hoppas också att ni alla har haft en riktigt fin sommar som har bjudit på det mesta vad gäller sommarväder. Allt från rekordtemperaturer till skyfall. Ni ledamöter har ju också alla blivit förvarnade via era gruppledare om detta extra fullmäktigeledamöte redan den 21 juni. På dagordningen idag har vi endast 2 men mycket stora och viktiga ärenden med benämningen markförsäljning på H2GS, markförsäljning till H2GS på Bodens Industrial Park och också riktlinjer vid eventuellt tilldelningsbeslut avseende koncessionstagare av väg och järnväg till Bodens Industrial Park. Det här ärendet har ju också varit föremål för möjlighet till information och genomlysning genom att tjänstepersoner har kunnat besöka partigrupperna där man också har fått ställa frågor och kunna sätta sig in i ärendet på ett mycket informativt och bra sätt. Jag som säger det här är Leif Nordström, Socialdemokraterna, ordförande i kommunfullmäktige, och vi sitter här i kommunstyrelsesalen. Och här på min högra sida sitter också fullmäktiges första vice ordförande Maria från Frans, Moderaterna, och andra vice ordförande här till vänster om mig, Lena Nilsson, Socialdemokraterna. Till vår hjälp har vi också här på min vänstra sida vår kommunsekreterare Ingelina Edström och också vår kommunjurist Daniel Berg. Innan jag lämnar över ordet till vår kommunsekreterare vill jag påminna ledamöterna om att ha mikrofonen avstängda när vi inte talar och att alla kameror måste vara påslagna när vi går för att fatta beslut i respektive ärende. Och till att justera dagens protokoll föreslår jag då Margit Hanny Dyrander och Egon Palo. Och jag frågar då Margit och Egon, är det okej att justera dagens protokoll? Ja, Margit. Ja, från Margit och Egon. Ja, helt otroligt. Jag också. Ja, men då tackar vi för det. Och det är en omedelbar justering. Så ni är medvetna om det. Då lämnar jag över ordet till Ingelina Edström för upprop. Varsågod Ingelina. Tack. Claes Nordmark. Ja. Beatrice Ekman. Ja. Tobias Sundberg. Ja. Bernt Rugge. Ja. Håkan Johan Lund. Ja. Sara Legissa. Ja. Patrik Gustafsson. Ja. Anders Pettersson. Ja. Anna Selin. Ja. Astrid Sundström Lindström. Ja. Margit Hanny Dyrander. Ja. Lars-Åke Wikström. Ja. Conny Sundqvist. Ja. Håkan Jansson. Ja. Lena Goldkull. Ja. Glenn Blom. Ja. Peter Kristoffersson Lomacka. Ja. Arthur Bodén. Ingen Arthur Bodén. Då frågar vi med Bo Björklund. Bo Björklund, är du med? Robert Lund.
Ja. Det var Robert Lund som sa ja där. Ja. Ja, det stämmer. Då har du rösträtt. Tack. Katrin Isaksson. Ja. Peter Bohm. Det är någonting som piper i KF-salen någonstans. Det är inte i KF. Ja, nu slutar det. Och nu fortsätter pipen. Nu var det tyst. Ingen Peter Bohm, då testar vi då testar vi Lis-Marie Nilsson. Ja. Rösträtt. Anna-Karin Nylund. Ja. Emma Snellman. Ja. Rigmor Åström. Ja. Susanne Törnäs. Ja. Fredrik Novak. Ja. Sandström. Ja. Kenneth Backgård. Ja. Matilda Lundström. Ann-Kristin Rutqvist. Ja. Rösträtt. Eivor Blomdahl. Ja. Inger Westman Arvesen. Ja. Tommy Kågerå. Ingen Tommy Kågerå. Då har vi Leif Pettersson. Ja. Rösträtt. Jolina Gustafsson. Ja. Johan Selin. Ingen Johan Selin. Daniel Han kunde Rönnbäck. inte närvara. Vad sa du? Han kunde inte närvara. Okej, tack. Då kör vi Daniel Rönnbäck. Olle Lindström. Göran Ahlman. Sista chansen för Moderaterna. Helena Isaksson. Nej, men Göran Ahlman är på plats. Han ska vara på plats. Men... Ja, jag hörde Göran Ahlman där. Har du rösträtt? Ja. Ja. Christer Fjällström. Men jag vet inte. Christer Fjällström. Han tog med att Helena Isaksson är med också. Ja. Ja, men Helena, då ska jag ropa upp dig senare. Jag försökte ta dig som ersättare när inte Göran svarade. Men nu vart Göran. Så du kommer här. Men ingen Christer Fjällström. Då tar... Christer Fjällström är här. Christer Fjällström där. Men kan han säga? Ja. Ja. Bra. Lena Pansare. Ja. Håkan Berg. Ja. Maria Morschans. Ja. Anna Örling. Ja. Maria Wikström Nordmark. Ja. Jim Öhman. Ja. Mikael Engström. Ja. Lena Nilsson. Ja. Helge Stålnacke. Ja. Egon Palo. Ja. Hans Grönberg. Ja. Rasmus Joneland. Frånvarande. Då tar vi Annika Essén. Ja. Berit Ekeven. Ja. Tobias Nilsson. Ja. Sara Avander.
Paul Holmgren. Ja. Susanne Holmgren. Frånvarande. Okay. Lennart Synnergren. Ja. Katarina Palm. Okej, ja. Okej. Torbjörn Larsson. Ja. Maria Feldis. Harry Hannu. Ja. Maria Hedmark. Ja. Lars Nilsson. Jajamän. Helena Isaksson. Har du hört det här? Herr Eriksson. Inger Eriksson. Vad sa ni precis? Inger Eriksson. Det är jag missade. Sigvard Hedman. Ja. Det här var inte Sigvard Hedman. Ja. Ja. Ja, det är roligt. Camilla Sundqvist. Ja, Camilla Sundqvist här. Ja. Gunnar Hallin. Ja. Eva-Britt Larsson. Eva-Britt jag pratade med på morgonen. Hon skulle vara med. Kan man se om hon finns med på? Eva-Britt har jag sett. Hon kom precis in och hon är med. Och jag ser att hennes mun rörs. Men jag hör inte att hon säger något. Nu har hon micken av. Eva, du måste slå på micken. Eva pratar men hörs inte. Hon får ni på micken. Annars kan du inte opponera dig. Hon ser inte ut att vara inloggad. Du är inte inloggad? Nej. Jo, jag ser henne i bild. Men hon är kanske inte, hon är inte inloggad på kommunkontot. Men det har inte med det att göra. 2 gånger som hon måste slå på högtalaren först på paddan innan hon kan slå på micken. Så enkelt är det. Vidare fast hon inte får mikrofon. Okej, då har vi uppfattat att du är här, Eva-Britt Larsson. Får skicka något meddelande eller någonting i chatten om du inte får igång mikrofonen. Bosse Strömbäck. Ingen Bosse, då tar vi Mikael Rakkola. Ja. Bosse här. Va? Ja. Det där var Bosse Strömbäck. Okay. Sen Peter Wikberg. Erika Sjö. Ja, hon är här. Sead Magric. Ja. Och det var alla. Då frågar jag med alla samtliga då uppropade. Svar ja. Ja. Då går vi in på dagordningen ärende 1, markförsäljning till H2GS på Boden Industrial Park. Och då lämnar jag över ordet till fullmäktiges förste vice ordförande. Varsågod. Tack. Kommunfullmäktige godkände 2022-08-28 anskaffning av 2 aktiebolag. Bodens Stålverks Fastighets AB och Bodens Vätgas Fastighets AB. Bolagens syfte är att exploatera och utveckla mark för stålverks respektive vätgasverksamhet inom Bodens kommun. I ärendet redovisas den fortsatta processen avseende försäljning av markområden till H2GS. Detaljplan för Svartbyn VU5 Boden Industrial Park och för infrastrukturkorridoren har nu under året vunnit laga kraft. Utifrån dessa förutsättningar har nu förhandlingar införts mellan H2GS och kommunen om försäljning av aktuella markområden.
Berörda markområden arrenderas i dagsläget i sin helhet av H2GS. Tack så mycket för det. Och här är då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige beslutar att i Bodens Stålverks Fastighets AB organisationsnummer 559387-3960 försälja fastigheten Svartbyn 853 för en köpeskilling uppgående till 3 742 500 kronor. Också att kommunfullmäktige godkänner i övrigt villkoren i bifogat fastighetsövertal mellan kommunen och Bodens Stålverks Fastighets AB. Samt att kommunfullmäktige godkänner bifogat fastighetsregleringsavtal mellan kommunen och Bodens Stålverks Fastighets AB. Samt att kommunfullmäktige godkänner bifogat aktieöverlåtelseavtal mellan kommunen och H2GS Boden AB avseende aktier i Bodens Stålverk Fastighets AB. Samt att kommunfullmäktige beslutar att i Bodens Vätgas Fastighets AB försälja fastigheten Svartbyn 1:121 för en köpeskilling uppgående till 143 350 kronor. Samt att fullmäktige godkänner i övrigt villkoren i bifogat fastighetsöverlåtelseavtal mellan kommunen och Boden Vätgas Fastighets AB. Samt att fullmäktige godkänner också bifogat fastighetsregleringsavtal mellan kommunen och Boden Vätgas Fastighets AB. Och att kommunfullmäktige godkänner bifogat aktieöverlåtelseavtal mellan kommunen och H2GS Boden Electrolyzer AB avseende aktier i Boden Vätgas Fastighets AB. Samt att fullmäktige uppdrar åt kommunstyrelsens ordförande samt plan- och exploateringschefen att underteckna för beslutet nödvändiga handlingar. Samt slutligen att Bodens Stålverk Fastighets AB samt Bodens Vätgas Fastighets AB ges direktiv att förvärva fastigheter från Bodens kommun enligt föreslagna fastighetsöverlåtelseavtal samt fastighetsregleringsavtal. Varsågod, ordet är fritt. Och här har Claes Normark, Socialdemokraterna, begärt ordet. Varsågod Claes. Tack så mycket ordförande. Ordförande, fullmäktige ledamöter, med- och åhörare. Vi har idag att ta ställning till två oerhört viktiga förslag. Två förslag som är direkt avgörande för att H2 Green Steels stålverk ska kunna fortsätta byggas. Att stålverket fortsätter att byggas är direkt avgörande för att det överhuvudtaget ska bli av. För att kunna ta någon sorts paus. Det är inte aktuellt när företaget har en väldigt offensiv tidsplan och redan har sålt stora delar av sin produktion det första året som stålverket är i drift. De förslag som jag tar ställning till idag är därmed också direkt avgörande för hela Bodens kommuns utveckling och framtid. Om stålverket fortsätter att byggas så kommer den positiva utvecklingen att ta ännu mera fart när vi nu är inne i hela Bodens kommuns största samhällsomvandling sedan Bodens fästning byggdes för över 100 år sedan. Att Bodens fästning byggdes, det var helt avgörande för att Bodens kommun skulle bli den kommun som den är idag. Utan fästningen och försvarets intåg i Boden hade det här fortfarande varit en liten by. H2 Green Steel stålverk är av exakt samma avgörande för hela Bodens kommuns utveckling som Bodens fästning var när den byggdes. Stålverket det är det första som byggs i hela Europa på 50 år och det kommer att bli Sveriges största stålverk genom tiderna. Idag så produceras det 4,4 miljoner ton stål i hela Sverige. Senast 2030 kommer att produceras 5 miljoner ton stål i Boden. Alltså mer än hälften av allt stål som kommer från Sverige. Och stålverket kommer att revolutionera stålbranschen i hela världen. Tack vare stålverket kommer vi att få en enorm inflyttning av nya bodensare och vi är redan i färd med att bygga ut hela samhället med bostäder, förskolor, skolor och mycket mer. Framtidstron bland bodensarna har aldrig varit så stark som den är idag tack vare stålverksetableringen. Företagarna i Boden är extremt optimistiska och känner redan av det ökade trycket på dem.
Bodens kommun är nu i riksmedia och internationell media i stort sett hela tiden och Sverige och världen imponeras av hur vi arbetar här i kommunen och håller ett högt tempo. Och ja, tempot det är högt. Redan före sommaren flaggade vi för att det med all sannolikhet skulle bli ett extrainsatt möte med kommunstyrelsen och kommunfullmäktige efter sommaren. Och nu är vi alltså här vid det extrainsatta mötet med kommunfullmäktige när vi ska fatta det historiska beslutet att sälja marken till H2 Green Steel så att de faktiskt kan fortsätta bygga stålverket. Och sen ska vi också i nästa ärende sätta ett ramverk för tilldelning av koncessionstagare för infrastruktur till Boden Industrial Park. Och båda de här ärendena är då oerhört noga förberedda. De har beretts noga och alla partier har fått detaljerad information löpande och haft möjlighet att ställa frågor och komma med synpunkter. Vi har haft extrainsatta gruppledamöten, dragningar på kommunstyrelsen vid andra tillfällen, extrainsatta möten med kommunföretagens styrelse, näringslivschef Mats Berg som då är ansvarig tjänsteperson för samhällsomställningen har varit i alla partier, H2 Green Steel har träffat alla partier omgångar. Och just för att det är så viktiga ärenden för hela Bodens kommuns utveckling och att det är ju ganska komplicerade ärenden så har information och möjligheter kontinuerligt möjliggjorts för alla partier, både majoritet och opposition, i en omfattning som saknar motstycke i Bodens kommuns politiska historia. Och det här det är som sagt det är väldigt viktiga beslut att fatta. Och det är beslut som självklart också vi alla partier i kommunfullmäktige känner oro kring. För det är ju stora investeringar det handlar om och vi utsätter kommunen för risk. Men det är dock en överkomlig och nödvändig risk att ta med tanke på vinsterna för hela kommunen och alla bodensare. Och alternativet till det här men det är att säga nej till stålverksbygget och därmed också dra undan mattan för hela Bodens kommuns utveckling så att vi istället för att stiga som en sol så vi gör nuläget falla platt som en pannkaka till marken. Och väl är detta ärende då om att sälja marken till H2 Green Steel så görs det som bekant på ett marknadsmässigt pris utifrån den värdering som har gjorts. Och det är bra för hela kommunens utveckling att marken nu säljs och utan en markförsäljning så kommer bygget att tappa tempo, stanna av och det skulle orsaka en rejäl skada för hela Boden. Att säga ja till markförsäljningen är som sagt lika historiskt och klok som de bodensare som en gång i tiden sa ja till Bodens fästning. Och att säga nej till markförsäljningen var ett historiskt och oreparerbart misstag och lika ogenomtänkt som det hade varit att säga nej till Bodens fästning och Försvarsmaktens intåg till Boden. Ordförande, jag vill å majoritetens vägnar yrka på ett kraftfullt ja till samtliga beslutspunkter på detta ärende och därmed även yrka på ja till en oerhört ljus framtid för hela Bodens kommun. Och angående debatten kring då koncessionstagare för infrastruktur till Boden Industrial Park så återkommer till det i nästa ärende när det ska hanteras. Tack! Tack så mycket för det. Och då går ordet till Anders Pettersson, Bodenalternativet. Varsågod Anders. Tack för det ordförande. Presidium, ledamöter och åhörare. Det här är ju precis som Claes säger två utomordentligt viktiga ärenden. Och dessutom är de här två ärendena starkt knutna till varandra. Och av den anledningen så anser vi att man måste sätta de här ärendena i ett sammanhang där kommunens samlade ekonomi, den kommunala ekonomiska förutsättningen som en grund när man ska ta ett sånt här beslut. I dagsläget så har vi egentligen ingen fastställd strategisk plan för åren 24, 25 och 26. Det finns ett förslag där det framgår att kommunens ekonomi i grunden är mycket ansträngd. Förslaget till strategisk plan den förutsätter att verksamheterna, sociala, skolan, kultur och fritid med mera ska spara upp till 4% i sina verksamheter under åren 25 och 26. Förslaget som ligger det förutsätter även att befolkningen ska öka med 1800 personer fram till 1 november 24. På 15 månader alltså.
Och sen ytterligare 1000 personer året därpå. Det här i ett läge när dessutom bostadsproduktionen i vårt land går på sparlåga. Boverket som ju sköter statistik och annat och upprättar prognoser. Där kan man se att under fjolåret då producerades det ungefär 60 000 lägenheter eller 60 000 bostäder i vårt land. Den där siffran har mer än halverats under 2023. Och Boverkets prognos för framtiden 2025, den pekar på att man kommer att producera mindre än 20 000 bostäder i hela landet. Och man skriver så här för framtiden. Det är troligt att räntor och byggkostnader under överskådlig tid kommer att vara betydligt högre än tidigare. Därför kommer byggandet endast att öka långsamt. Det är Boverkets prognos för bostadsproduktionen. Och pratar man om 20 000 lägenheter i landet och den befolkningsprognos vi har liggande i förslaget till strategisk plan, så är det ju alltså så att då ska ungefär 1000 bostäder av de 20 000 som ska produceras i landet byggas i Boden för att klara matchningen mot befolkningsprognosen. Dessutom är det ju så att de besparingar som majoriteten har målat upp när det gäller strategiska planen för åren 25 och 26, det är ju verkligen inte någon munter läsning. Det är dramatiska besparingar inom områden som slår väldigt hårt mot vissa grupper och i vissa fall är direkt kontraproduktivt. Det handlar om att dra ner utbildningsplatser inom väsentliga områden som vård och omsorg och transport och anläggning. Man ska minska demensplatser inom äldreomsorgen och man ska lägga ner kulturskolan och ungdomsmottagningen. Dramatiska förändringar i verksamheten som då inte vi som parti kommer att ställa upp på. I det här perspektivet då känns det helt fel att ta den risk som kommunstyrelsen föreslår i det här förslaget. Dessutom är det ju så att vi ser idag skenande bygg- och anläggningspriser. Vi har höga räntor som vi förmodligen får leva med ett tag framöver. Och samtidigt ska det matchas mot den otroligt forcerade tidplanen som Claes var inne på när det gäller produktionen av stålverket och infrastruktur och annat. Sveriges kommuner och landsting, eller kommuner och regioner heter det numera, de kom i fredags med ett debattinlägg i Dagens Nyheter omkring just de här stora enorma investeringarna som planeras inom den gröna samhällsomvandlingen för ett antal Norrlandskommuner framför allt. Och där lyfter man fram Boden som ett av de exemplen. Och Sveriges kommuner och regioner är ju tydliga i sitt budskap att det här förfarandet som man i många fall kommer att få lida av under väldigt lång tid i kommunerna är inte bra. Och budskapet ifrån SKR det är ju tydligt. Viktig infrastruktur ska riksdag och regering ta ansvaret för. Vi i Bodenalternativet, vi är ju i grunden positiva till etableringen av det här stålverket som H2 Green Steel har presenterat. Och vi ser ju möjligheter till utveckling av våran kommun och vi ställer oss bakom allt det här grundläggande arbetet som är utförts för att etableringen ska vara möjlig att förverkliga. Och vi ställer oss också bakom de här nödvändiga satsningarna i form av bostäder, skolor, förskolor, kultur- och fritidssatsningar och annat som måste till. Infrastruktur för nya bostadsområden och annat. Men vi anser att det måste ske under en längre tidsperiod och med anpassning till den kommunala ekonomin. Och det här ligger helt i linje med våra yrkanden i samband med att vi behandlade strategiska planen i juni nu i somras. Där vi ansåg att man måste se över alla investeringar och skjuta dem över en längre tidsperiod.
Vi anser därför att kommunen ska avvakta med den här försäljningen av de här 2 bolagen tills dess att finansieringen av infrastrukturen, som vi kommer igen till i nästa ärende, fått en annan lösning än det som föreslås i den beslutstexten. Så vårt förslag till beslut är att kommunfullmäktige avslår kommunstyrelsens förslag om markförsäljning till H2 Green Steel på Boden Industrial Park. Vi har också lämnat in en motivering till varför vi tycker så där, och jag utgår ifrån att den motiveringen också kommer på pränt i protokollet. Tack för mig. Tack så mycket för det. Och där har då Claes Nordmark begärt replik på Anders. Varsågod Claes. Tack så mycket ordförande. Ja, jag måste säga att det där var nog ett historiskt inlägg från Anders Pettersson. För det var nog det mest utvecklingsfientliga inlägget om Boden på decennier som uttryckts. H2 Green Steels tidsplan har varit känd sedan februari 2021. Och de har alltid varit tydliga med att den tidsplanen måste hållas för att det här ska bli av. Att stretcha ut på det, att förskjuta processen som Anders tycks påstå att det tycks gå att göra, det stämmer inte. Det går inte att göra. Då blir det inget stålverk. Så det Anders påstår om att ni borde att ni vill något positivt till stålverket, det stämmer ju inte. Nu säger ni klart och tydligt nej till H2 Green Steel stålverk i Boden. Och ni säger nej till den fantastiska utvecklingen som kommer med möjlighet ifall vi partier som är positiva till det får som vi vill och säljer marken. Att det inte finns någon strategisk plan, det har inte riktigt samman med det här ärendet. Och det blir en debatt som jag tror blir konstig att ta. Men varför inte ha en strategisk plan? Det var ju för Anders, ni ifrågasätter ju H2 Green Steels prognos om de ska anställa. Och det de säger om de ska anställa, det är det som är grunden för befolkningsprognosen för Bodens kommun. Så ni säger alltså att H2 Green Steel kommer med osanning. Och det gör de såklart inte. De har sin plan och den kommer hålla sig till också. Så jag säger så här, den utveckling som i Boden, det finns kommuner som skriker efter att få stålverk som den här. Vi måste vara modiga, vi måste sträva framåt och vi måste säga ja till försäljning av marken så att det här kan fortsätta. Att dra ut på det, det är inget alternativ för då kommer Boden att falla platt som en pannkaka till marken igen. Så än en gång, ja till liggande förslag till beslut. Tack. Tack så mycket för det. Och då har Anders Pettersson begärt en svarsreplik. Varsågoda. Tack för det ordförande. Ja du Claes, du säger att vi är utvecklingsfientliga. Jag vill ju påstå att det inte på något sätt handlar om utvecklingsfientlighet utan det handlar om realism och grund i vad en kommun som Boden egentligen klarar av. Det här är ett ärende, en etablering som även måste anpassas till de kommunala förhållandena. Nu slår du ifrån dig när det gäller strategiska planen och i princip menar att den har inte med det här ärendet att göra. Men vi tycker att man kan inte bortse ifrån hur läget ser ut i Bodens kommun. Med den enorma upplåning som nu majoriteten planerar för på den här korta tiden, då äventyrar vi den kommunala ekonomin över väldigt lång tid. Det handlar dessutom om att allting pekar mot att vi inte kommer att klara kraven i kommunallagen om vi fortsätter i den takt som majoriteten nu avser att fullfölja när det gäller det här projektet. Det är inte utvecklingsfientligt, det handlar om realistiskt och investeringar och utveckling, det måste få ta en viss tid. Det går inte att hasta igenom. Ska det här göras ordentligt, då måste det få ta sin tid att göra det. Tack. Tack för det. Då har vi Tobias Sundberg, Moderaterna, som har begärt ordet. Varsågod Tobias. Tack så mycket. Ja. På den här dagens fullmäktige ska vi besluta om en av de största markförsäljningarna som Bodens kommun någonsin har gjort. Och köparen är i sin tur en av de största etableringen av ett enskilt företag som någonsin har hänt i Bodens historia, nämligen H2GS. De investeringar som sker i Boden just nu och som kommer att ske inom de närmaste åren är sannolikt hisnande.
Bara H2GS beräknas investera 20 gånger mer än vad Bodens kommun har i årsbudget. Det är alltså 20 årsbudgetar för Bodens kommun som är motsvarande att H2 investerar. Det är sannolikt spännande tider att vara bodensare just nu. När hjulen snurrar så fort och investeringarna är så stora att de är svåra att greppa. Men det här exemplet som jag nyss drog visar även på en annan sak. Nämligen att Bodens kommun är en förhållandevis liten kommun för en sån här gigantisk investering. Och just storleken på kommunen i förhållande till denna enorma investering medför att de åtaganden som krävs av kommunen ska fördelas på relativt få kommunmedborgares axlar. Det krävs att kommunen i ett sådant läge agerar klokt och inte tar på sig onödiga risker eller alltför kostsamma lösningar. I det avtal som nu ligger framför oss garanterar kommunen att en järnväg och tekniskt vatten ska byggas i det industriområde där H2GS ska bygga sitt stålverk. En byggnation som beräknas kosta inte mindre än 1,6 miljarder. För att få lite perspektiv på den siffran så motsvarar det inte mindre än 57 000 kronor per bodensare, gammal som ung. Kommunens plan är att kommunen inte ska behöva stå för den här kostnaden helt själv utan att den ska delas med det privata näringslivet. Någon investerare som vill gå in i det här projektet har inte kunnat presenteras av kommunledningen ännu. Moderaterna i Boden är givetvis positivt inställda till att företag, stora som små, vill etablera sig i Boden. Vi är helt övertygade om att ett gott företagsklimat bidrar till att öka välståndet i hela kommunen. Men etableringar som görs i Boden får inte ske på bekostnad av de medborgare som faktiskt utgör vår kommun. Ingen etablering är så viktig att vi ska behöva spara in på den service som gör att livet i Boden får guldkant eller riskerar att skuldsätta våra medborgare för generationer framöver. Vi kommer på detta fullmäktige att besluta om att lämna garantier för att bygga en järnväg inom en ganska pressad tidsram utan att veta vem som ska utföra byggnationen eller ens veta vem eller vilka som kommunen ska äga den här järnvägen tillsammans med. Det finns verkligen många saker som vi hade velat ha större klarhet i innan det här beslutet fattades. Kommunledningen får något av ett carte blanche i den här frågan när omröstningen sker innan alla lösa delar är på plats. Moderaterna i Boden kommer därför noga att följa utvecklingen med H2GS och vi kommer alltid agera för att den här satsningen ska gynna hela Bodens kommun. Men sammantaget så tror vi ändå att den här affären är nödvändig för kommunen och vi yrkar därför på bifall till liggande förslag. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Och då går ordet till Conny Sundqvist, Vänsterpartiet. Varsågod Conny. Tack så mycket ordförande. Fullmäktige kamrater. Det är ett på många sätt otroligt speciellt beslut som ligger framför oss här idag. Vi vill börja med att beklaga det enormt svala intresset från regeringshåll för hela den gröna omställningen, men kanske i synnerhet för H2GS. Vi i Vänsterpartiet är som många andra oroliga. Oroliga för vad som händer om stålverket inte blir av. Oroliga för aktieägartillskott med pengar som vi egentligen inte har råd att avvara från vår välfärd. Och oroliga för löften om en järnväg som vi själva inte har råd att bygga. Nu låter det kanske som att vi är negativt inställda angående etableringen av ett stålverk. Så är inte fallet. Däremot så finns det en rad konsekvenser som kan infalla till följd av besluten som vi fattar idag. Vi är emot dessa konsekvenser. Vi kommer senare i höst att besluta om en strategisk plan som verkar komma att innebära en rad svåra budgetförutsättningar. Eller som vi kallar det, nedskärningar. Att då äventyra kommunens finanser på det sätt som det här förslaget skulle innebära anser vi är mycket allvarligt. Man säger att worst case scenario skulle motsvara en hyvling av 2% av kommunens verksamhet. En sådan hyvling är något som vi inte kan acceptera. Vänsterpartiet kommer att fortsätta att värna kommunens kärnverksamheter. Omsorgen. Att vi har råd att ta hand om våra äldre på ett värdigt sätt. Skolan. Att vi ger våra ungdomar en fin start på livet så att de kan bli kreativa och bildade samhällsmedborgare. Kulturen och fritiden. För som Ernst Wigforss, före detta socialdemokratisk finansminister, sägs ha yttrat. Målet är att frigöra människan till att skapa maximalt. Dansa, måla, sjunga. Ja, vad ni vill. Frihet. Vänsterpartiet står kvar där vi alltid har stått.
försiktigt positiva till stålverksetableringen. Däremot så kommer inte Vänsterpartiet att vara med och fatta beslut som kan komma att leda till nedskärningar i vår offentliga sektor. Och det är anledningen till att Vänsterpartiet idag väljer att yrka avslag till besluten rörande markförsäljningen och senare ramverk för upphandling av infrastruktur. Vi vill inte vara en bromskloss för utveckling. Däremot är det viktigt för oss att kunna titta alla de bodensare som redan bor här i ögonen och säga: vi röstade inte för beslut som kan leda till nedskärningar som drabbar alla de som jobbar längst ut i organisationen. Tack. Tack så mycket för det. Och då går ordet till Lars-Åke Wikström, Sverigedemokraterna. Varsågod Lars-Åke. Tack ordförande, presidie, mötesdeltagare och åhörare. Ja, vi Sverigedemokrater har ju varit med i den här processen och haft förmånen att följa den här processen. Och det har ju tagits alltså inriktningsbeslut kan man säga 3 gånger tidigare och vi har sagt ja alla gånger. Att nu 11:55 från oss att säga nej, det kommer inte att ske. Vi har sett alla riskerna, vi har fört dialoger internt om det här och vi har varit oroliga för investeringarnas storlek. Men att nu säga nej, det är ju ett helt felaktigt ställningstagande till företag och omnejd. Alltså vi har varit ute nu på Sverigekartan och visat upp alltså den gröna samhällsomställningen för Boden. Vi har gett ett företag möjlighet att komma hit och förvärva mark. Vi har lagt en massa energi på att stödja dem i deras planer och planeringar och beslutsprocesser. Och vi har sagt att vi ser att det är fint att de kommer hit och att de bygger upp alltså Bodens kommun och står för en del av våran utveckling. Så att i det här läget säga nej och sen då möjligtvis då förändra beslutsprocessen för företaget så att det här projektet skjuts på framtiden. Det är ju inte möjligt att göra enligt vårt sätt att se det. För förutom att det här är tidskritiskt för själva företaget så är det också tidskritiskt mot marknaden. Den här delen gäller att komma först med för att kunna få tillräckligt många kunder och tillräckligt stora kunder i den här processen. Och nu vet vi ju att H2GS har tecknat stora leveransavtal som i del fall är 7-åriga och det bygger på att man ska vid en given tidpunkt kunna leverera grönt stål. Så i det här läget då säger vi ja och yrkar bifall till försäljningen med dess bilagor. När det gäller den strategiska planen som jag har hört tidigare partier diskutera om så återkommer vi om det. För där har vi också en annan syn än vad majoriteten hade. Men där är våran uppfattning att det är ett annat ärende och det tar vi då. Men ja till försäljningen av marken. Tack. Tack så mycket för det. Och jag vill också upplysa ledamöterna om att det är inte strategisk plan vi diskuterar idag. Då går ordet till Astrid Sundström Lindström, Centerpartiet. Varsågod Astrid. Och Tack ordförande. På era kameror. Ursäkta mig Astrid. Ja. Varsågod. Ja, tack ordförande. Jag sitter så eländigt till på en flygplats och det låter väldigt mycket så jag ska fatta mig väldigt kort. Så fullmäktige ledamöter, åhörare och press. Centerpartiet säger ja till utveckling av Bodens kommun. Vi ser på en oerhört stor framtidstro. Vi tror på att våra ungdomar kommer att tycka att det är trevligt att kunna bo kvar här. Att det finns framtid för Boden. Så vi yrkar ja till liggande förslag till beslut. Tack. Tack så mycket för det Astrid. Du hördes alldeles utmärkt. Då går ordet till Leif Pettersson, Socialdemokraterna. Du har begärt ordet. Varsågod Leif. Tack för det, herr ordförande. Det är ju många i debatten som har dragit paralleller till utvecklingen i Luleå med stålverk 80. Och man har från många håll hävdat att det här skulle kunna bli ett nytt stålverk 80. Nu ser vi att så inte är fallet, utan vi ser ju att företaget är på väg framåt. För det var ju egentligen marknaden som fällde stålverk 80 och naturligtvis också den dåvarande regeringens beslut att inte stötta projektet.
Men i det här fallet så är det ju en helt annan situation som vi är inne i. Vi ser att det här projektet med rätt förutsättningar från kommunen, det vill säga vi säljer med den mark som företaget behöver så att de kan fortsätta och börja sitt bygge. Med den förutsättningen så kommer också det här projektet att kunna gå vidare och förverkligas. Vad det sen innebär i övrigt för kommunen, ja vi är ju alla oroliga för en utveckling där vi inte riktigt har full kontroll på vad som sker. Och det kan jag förstå att det är många som har. Men någon gång måste man också säga så här att även i en liten kommun med de förutsättningar som vi har i Boden, med de förutsättningar som vi har med tillgång till elektricitet och så vidare, så måste vi också kunna använda de naturliga förutsättningar vi har och då vara med på en sån här etablering. Egentligen så, och det är väl lite grann till både Bodenalternativet och Vänsterpartiet, ni borde nog ha sagt nej före valet och på det sättet gjort det här till en valfråga. För vi visste hur H2Gs tidsplan såg ut. Vi visste det. Och vi måste också komma ihåg en sak. Vi har tidigare varit i en situation när Boden hade över 30 000 invånare. Men där vi tappade i befolkning. Mycket beroende på att de utländska medborgare som hade kommit till Boden tvingades flytta härifrån. För de fick inget jobb. De hade inga förutsättningar att vara kvar här. Och den nedgången i konjunkturen som var just då. Vi vet vad det innebar för Bodens kommun. Och inte var det så att vi med dem i det läget var befriade från nedskärningar. Tvärtom. Det var nedskärningar som kommunen var tvungen ta till för att överhuvudtaget klara framtiden i det fallet. Så att om vi nu säger nej till den här markförsäljningen, till den här etableringen, som vi ju faktiskt i så fall gör, då innebär det ju, precis som Claes säger, att Boden kommer att falla plats som en pannkaka. Vi kommer inte att öka befolkningen. Utan tvärtom, i strategisk plan får vi nog istället diskutera hur mycket befolkningen kommer att minska framöver. Och det innebär, det vet ni allihop, ett minskat skatteunderlag och med det också en betydligt kärvare verklighet för Bodens kommun för framtiden. Så att det läge som vi är i nu, det finns egentligen, ja det är klart att man kan välja alla möjliga vägar att gå, men den väg som jag kan se framför oss, det är att vi faktiskt nu går vidare. Vi säljer marken till H2GS och sen i nästa skede så tar vi också ställning till nästa ärende, det vill säga infrastrukturen. För annars är det bara en markplätt ute i skogen, och vem vill ha en sån markplätt? Ja, inte går att frakta stål fram och tillbaka till en sån markplätt utan infrastruktur. Den där måste du ha ett ramverk kring det. Men det ärendet återkommer vi till på nästa punkt. Så att med det vill jag bara säga bifall till kommunstyrelsens förslag. Då hade vi en replik här. Conny Sundqvist, Vänsterpartiet, har begärt en replik på Leif Pettersson. Visst var det så, Conny? Varsågod. Det stämmer. Tack. Ja, Leif Pettersson säger att vi skulle ha sagt det här innan valet. Problemet, Leif Pettersson, är ju att vi inte hade de här besluten framför oss innan valet, eller hur? Vi visste inte hur ramverket skulle se ut. Vi visste inte hur försäljningen av marken skulle se ut. Så att säga det är ju egentligen populistiskt, anser jag. Sen kan jag ju bara notera att det verkar gå bra för majoritetens ledamöter att diskutera strategiska planen. Tack. Tack så mycket för det. Då har Claes Nordmark. Varsågod Claes. Svarsreplik för mig. Varsågod då Leif. Ja, alltså Conny. Både ni och alla vi andra visste hur tidsplanen skulle se ut. Och om ni då inte kunde räkna ut att det här skulle innebära väldigt stora uppoffringar för Bodens kommun. Ja, det får stå för er. Men det förstod vi nog allihop att det skulle innebära. Exakt hur stora de skulle vara, nej det visste vi inte. Exakt vad det skulle kosta, nej det visste vi inte. Men vi förstod att med en sån här etablering så måste Bodens kommun verkligen
dra gummibandet så långt ut man kan utan att det brister. Och det är vad vi nu är på väg att göra. Så att nog är det så att att komma nu och säga att ja, nu ska vi liksom bromsa alltihop det här och vi ska göra det på något annat sätt. Det finns inte på kartan. Så då säger man nej. Och var i så fall rakryggade och säg nej till hela etableringen. Tack så mycket för det. Då Claes Nordmark, varsågod. Tack så mycket. Då ska jag börja med att säga att nej, men Anders Pettersson, du fortsätter att argumentera för att det skulle gå ut på tidsprocessen för stålverksbygget. Och sen en gång, det går inte. Och det är synnerligen arrogant att påstå att det går att göra det. H2 Green Steel har varit solklara med att det är inte ett alternativ. Då blir det inget stålverk. Så ni är inte positiva stålverket på alternativet. Ni säger nej till stålverket. Ni säger nej till en investering om 50 miljarder kronor i Bodens kommun. Stå för det. Tobias Sundberg säger tack så mycket. Det känns positivt att höra att Moderaterna tar stort ansvar och beredda sig och säger ja till markförsäljningen. Och väl frågan om upphandling av järnväg och väg så återkommer jag till det på nästa punkt där det här ska hanteras. Conny, jag håller helt med dig och beklagar att det verkligen är ett svalt intresse på regeringen tyvärr i den här frågan. Och vi har inte fått mycket stöd till kommunen från er, inte minst vad ekonomi. Och det är synd, det är tråkigt. Vi ska fixa fall, men det hade vi verkligen behövt. Men det är däremot tråkigt att Vänsterpartiet också då med samma argumentation som liknande argumentation som Bodenalternativet säger nej till stålverket. Det säger nej till tvåärendena, ja men då riskerar vi hela stålverksbygget och då faller ju plats med pannkaka. Och det är tråkigt Conny, men det får som fall Vänsterpartiet står för. Sen Lars-Åke Astrid, Sverigedemokraterna och Centerpartiet. Tack för välgrundad argumentation på många sätt. Det känns också väldigt bra att era två partier tar ansvar i den här frågan och tar ansvar för att Boden ska ha en stark och en positiv utveckling. Tack. Då ser vi att Anders Pettersson har begärt replik på Claes Nordmark. Varsågod Anders. Ja, jag har egentligen begärt ordet. Okej. Då väntar du. Då ställer vi dig på talarlistan. Ja. Då har vi Kenneth Backgård, Sjukvårdspartiet, som har begärt ordet. Varsågod. Tack så mycket. Ja, mycket är ju sagt. Det här är ju då en väldigt stor etablering och det är ju väldigt få etableringar av den här storleken som inte innebär ett visst mått av risktagande. Det säger så att säga sig självt och det delar också sakens natur. Att vi skulle kunna sitta i en slags båt och rulla tummar och låta andra göra jobb, lägga fram finansiering, tillhandahålla förutsättningar för investeringar i infrastruktur med mera. Den situationen och den verkligheten finns ju inte. Det här är ju en investering som görs av marknaden och man har en tidsplan. Den tidsplanen är också en förutsättning för att man ska kunna gå vidare med investeringar och få fler intressenter. Och att sätta käppar i hjulet för den tidsplanen tror jag alla inser att det finns många intressenter som i så fall skulle dra sig ur. Den risken är ju överhängande. Den kanske är till och med större än den risken som vi i kommunen tar. Jag skulle nog tro det. Genom att gå med i den här satsningen och försälja marken med mera. Hade vi kunnat i den bästa världen styra alla förutsättningar, låt oss säga att det här hade varit en kommunal investering där vi kan själva sätta en tidsplan, där vi själva kan liksom ta ställning till om vi kan göra det idag eller imorgon. Fine, då hade det kanske funkat med att sitta lugnt och stilla i båten. Men det är inte en sån situation. Vi har andra intressenter som naturligtvis kommer att påverka det här och ser till sitt. Och ska vi vara med på den här satsningen så får vi vara med också på ett visst mått av risktagande. Och det glädjer mig faktiskt när jag nu ser vilka som har sagt ja till det här. Alltifrån Sverigedemokraterna, Moderaterna med flera, att det är en så pass stor majoritet trots allt som är med och fattar det här beslutet. För jag tror att det här kommer att gå bra. Och en förutsättning då för att det ska gå bra är att vi fattar beslut om markförsäljning och om infrastruktur. Ifall. Tack så mycket för det. Då har vi Anders Pettersson som hade begärt ordet.
Tack för det. Jo, jag vill kommentera en del av det som är sagt och de mer eller mindre påhopp som kommer ifrån majoritetshåll. Ett är ju tydligt och det är det att majoriteten inte på något sätt vill diskutera att vi idag inte har en strategisk plan för de 3 närmaste åren. Vilket jag vill påstå är en grundförutsättning för en kommun som Boden när man ska gå in i sådana här projekt. Jag beklagar att både ordföranden och andra tycker att det hör inte ihop med dagens ärende. Eftersom jag själv anser att det är av yttersta vikt att man har med grundförutsättningarna för den kommunala ekonomin när man fattar sådana här stora och avgörande beslut. Jag vill påstå att man inte tar ansvar för ekonomin när man uttalar sig på det sättet man gör. Leif Pettersson säger att man måste vara med på sådana här saker även om man inte har full kontroll. Och det är klart, det ligger ju helt i linje med att man inte vill diskutera strategiska planen och grundförutsättningarna. Man säger också att vi visste om H2 Green Steels plan redan för 2 år sedan. Vi har sett hur H2 Green Steel har presenterat den mycket forcerade tidplanen. Och vi har hela tiden varit skeptiska och fundersamma över hur det ska vara möjligt att kunna genomföra det här. Dessutom är det ju så att förutsättningarna har ju faktiskt ändrats ganska rejält under den här korta tiden. Om man bara tar en sån sak som investeringen i infrastrukturen som man för 1,5 år sedan pratade om att den skulle gå på ungefär 1 miljard att bekosta. Idag är motsvarande investering med några års driftkostnader uppe i 2 miljarder. Man kan inte säga att vi för 2 år sedan visste vilka förutsättningar som rådde i den här etableringen då. Nej, Claes, vi är inte motståndare till stålverket och det vill jag verkligen understryka även om du drar de slutsatserna. Vi är definitivt inte emot en etablering, men jag tror att även ett stort företag som H2 Green Steel inser att när man ska jobba ihop med en kommun med de ekonomiska muskler och de ekonomiska förutsättningar våran lilla kommun har, då tror jag även att de bitarna går att diskutera med dem. De har ju själva skjutit fram tidpunkten för när stålet ska produceras en viss del och jag kan mycket väl tänka mig att det kan vara frågan om ytterligare framflyttningar med tanke på de enorma jobb som ska utföras. Och Kenneth Backgård, vi säger ju inte att man ska sitta still i båten och rulla tummar. Det är absolut inte vårt budskap i det här fallet. Vårat budskap det är att vi måste vara säkra på att den kommunala ekonomin klarar de åtagandena som vi nu ger oss in på. Kommunen tar enormt stora risker, vilket kan få följdverkningar och vilket generationer framöver kan få känna av. Om det lyckas bra, precis som Claes säger, då är det förmodligen så att vi kan se en uppsida, ett plus i framtiden. Men precis som Sveriges kommuner och regioner säger så kommer vi förmodligen att få dras med stora underskott i vår verksamhet långt in i framtiden. Tack. Tack så mycket för det. De har replik begärt av Claes Normark sen Kenneth Backgård. Varsågod Claes. Tack så mycket ordförande och som sagt varför inte en strategisk plan? Det var för att bland annat ni Bodenalternativet ifrågasatte H2 Green Steel. De säger hur många de ska anställa. Det är det som det är det som folkprognosen byggde på. Vad vi tyckte kring strategisk plan och vad i majoriteten och för åsikter strategisk plan, det är väl känt. Och ni kommer knappast bli förvånade att vi kommer argumentera för en ganska liknande strategisk plan när kom upp igen. Så utan styrning är Bodens kommun inte. Än en gång, jag måste säga Anders, ni säger ju nej till stålverket. Allt du säger bara ifrågasättanden som hela tiden gör att ni vill på något sätt dra ut tidsplanen för H2 Green Steel.
Men jag säger igen, det är inte möjligt att göra det och att låtsas som att stålverket faktiskt kommer bli av. Det kommer det inte att bli. Det ska alla som lyssnar på det här kommunfullmäktige känna till och alla andra också. Det kommer inte bli av med Bodenalternativförslag, så ni säger nej. I Skellefteå när man skulle bygga Northvolt, då var det många som var skeptiska då att det kommer aldrig att bli av. Och därför så byggde man vad kallas Tvilarnas kulle, en liten utsiktsplats bredvid bygget av Northvolt. Här i Boden har något liknande inte byggts ännu, men det kommer att uppföras som liknande där man kan se stålverket växa fram utifrån de kloka beslut utav kommunfullmäktige. Men tyvärr måste jag säga så har Bodenalternativet byggt en egen nej-sägarnas kulle som ni nu sitter på och försöker se till att stålverket skjuts i sank. För det är det som är följden av era förslag. Ni säger nej till stålverket, vi parti säger ja till markförsäljningen, vi säger ja till stålverket. Tack! Tack så mycket för det. Då har Anders Pettersson begärt svarsreplik på Claes. Varsågod. Det är tydligt att kommunstyrelsens ordförande har bestämt sig för vad han ska tycka när det gäller den frågan och vad vi tycker i ärendet. Att vi håller på att skjuta stålverket i sank. Det är magstarkt att uttrycka sig på det sättet. Jag vill påstå att vi tar ansvar för den kommunala ekonomin. Det är därför som vi gör det ställningstagande vi gör idag. Och det ansvaret det tar inte majoriteten idag. Tack. Tack så mycket för det. Då har vi en replik på Anders Pettersson från Kenneth Backward. Varsågod. Tack så mycket. Nej Anders, jag har inte sagt att ni sitter och rullar tummarna, absolut inte. Jag drog det som ett exempel att om man hade en kommunal investering så hade man kunnat luta sig kanske mera tillbaka. Men det var inte, jag namngav er aldrig och jag tänkte inte specifikt på er heller, så där behöver du inte fundera så mycket mer. Däremot så måste jag säga att vi ser ju alla på framtiden och situationen på lite olika sätt och jag har full respekt för det. Men jag kan inte hålla med om den väldigt mörka och dystra bild som ni faktiskt målar upp. Och den där kullen som Claes pratade om, den har ni nog byggt upp trots allt. Tack. Tack så mycket för det. Då har vi nästa på talarlistan. Det är Claes Normark. Vem är det? Jag tog ner min hand, tack. Okej. Då har vi Conny Sundqvist. Varsågod Conny. Tack så mycket. Ja, Kenneth Backward säger att det är marknaden som bygger det här. Problemet är ju att det är kommunen som tar ansvaret. Och kommunen, den är vi inte beredda att skjuta i sank. Tack. Tack för det. Då har vi nästa på talarlistan är Lena Pansare, Socialdemokraterna. Varsågod Lena. Ja, jag har väl en fråga till Anders egentligen. Kanske Conny också, men Conny har ju klargjort att han inte är beredd att använda pengarna. Men Anders, hur tänker du om vi avslår idag? Hur ska vi vänta in? Vad menar du? Det är klart att vi alla är oroliga över kommunens ekonomi och medborgarnas pengar. Det är ju så att säga, jag är ju också medborgare. Men jag tänker hur menar du? Vad ska vi vänta på? Hur ska vi kunna säkra att det finns pengar? Tänker jag då. Tack för det. Då har Anders Pettersson begärt replik på Lena. Varsågod. Ja, tack ordförande och tack Lena för frågan. Den kanske behöver förtydligas. Vårat ställningstagande det bygger ju egentligen på att det är rimligt att vi säljer marken till H2 Green Steel för att de ska ha rådighet över marken. Det håller vi helt och hållet med om. Men försäljningen garanterar ju, eller i försäljningen garanterar Bodens kommun att fixa infrastrukturen ut till stålverksområdet. Och det är ju egentligen det åtagandet som vi tycker är ett allt för stort riskprojekt från Bodens kommuns sida. Och vi anser ju att då av den anledningen så ska vi avvakta med försäljningen av markområdet tills dess att vi har funnit en annan finansieringslösning av järnväg och tekniskt vatten ut i det här området. Så det handlar inte om ett nej till försäljning. Ja, det gör vi idag, men vi tycker att man ska inte ta det beslutet förrän man har en finansiering klar över järnväg och tekniskt vatten. Ja, för... Nu är det att
Claes Normark har begärt replik på Conny Sundqvist. Du får räcka upp handen, Lena. Ja, Tack, då är Claes här. Jo, Conny säger att det är Bodens kommun som tar ansvaret. Jo, Conny, 50 miljarder kronor åtminstone går det privata in med här. Jag lovar att Bodens kommun går inte in med 50 miljarder kronor. Så lite konstigt påstående att det är Bodens kommun som citat tar ansvaret. Vi tar en del av ansvaret, en del som är rimlig att ta för kommunen. Men det stora ansvaret, det tar den privata marknaden. Tack. Tack. Då ska vi se, Lena, hade du räckt upp handen? Vill du ha? Nej, jag ser inte. Då är det Conny Sundqvist som har begärt replik. Varsågod. Det blir lite märklig ordningsföljd här i talarlistan, men det kan vi acceptera. Ja, visst, marknaden tar en del av ansvaret, en stor del av ansvaret. Problemet är att relativt till kommunens storlek så tar vi en enormt stor del av ansvaret. Och det kan vi inte acceptera idag. Tack. Tack för det. Nu ser jag, Lena, att du har räckt upp handen. Var det en svarsreplik där? Ja, jag tyckte inte att jag fick svar av Anders Pettersson riktigt. Jag tycker det är lite... Hur menar du? Ska vi leta pengar i kommunkassan eller ska vi vänta? Jag förstår inte riktigt hur du menar att vi ska avvakta. Tack. Ja. Tack för det. Då har Johan Lund satt sig på talarlistan. Du får vänta, Anders här. Vi hann inte med där. Så varsågod, Johan. Nu går vi över till på talarlistan. Varsågod. Tack för ordet. Det har nämnts, jag ska inte sätta exakt vad ni menar, men det har nämnts att vi från Anders och från Conny, att vi planerar med neddragningar i kommunen. Jag vill bara förtydliga att vi inte har i det här läget planerat för neddragningar. Det har nämnts 4% på förvaltningarna. Vi har visat på att ifall kommunen i en dyster framtid inte har medel så måste vi dra ner på förvaltning. Det innebär inte att det är det som vi planerar för. Jag vill bara förtydliga det för alla andra som lyssnar. Sen ska jag inte säga att det är det Conny och Anders faktiskt säger att vi ska göra. Det finns en risk för det. Jag tror Conny var inne på det i alla fall. Så att vi har väl förtydligat det. Det är ganska viktigt i det här sammanhanget att det är inte så att vi går in i det här avtalet, i det här kontraktet samtidigt som vi säger att vi ska dra ner på verksamheten. Kulturskolan eller annat som har nämnts ska inte i det här planerat dras ner och tas bort. Det har nämnts tidigare fullmäktige. Jag tror inte vi kan vara tydliga nog med det. Och flera, jag också, har självklart nämnt att det vore högst olyckligt. Vi är inte beredda att äventyra kommunens ekonomi. Det blir ju väldigt svårt i det här läget. Det som Claes är inne på också, att ifall vi inte gör det här, ifall vi inte går med fram med den här satsningen, ja, då äventyrar vi verkligen kommunens ekonomi. För då står vi inför en framtid där det är enligt min bedömning större risk att vi måste dra ner på förvaltning. Tack. Tack för det. Då har Anders Pettersson begärt replik på Johan Lund. Varsågod, Anders. Ja, det var väl egentligen på Lena jag skulle kommentera eftersom Lena, men jag kan ta en replik på Johan också. Men Lena, vi säger så här i vårat motiv till förslag att vi tycker det är rimligt att försäljningen av markområdet skjuts framåt i tiden tills dess att finansieringen av järnväg och tekniskt vatten fått en annan lösning. Och det betyder ju med andra ord att man måste jobba på ett spår där kommunens risker minimeras ytterligare så att vi kommer ifrån de här 180 miljonerna som kan bli utfallet. Det är det handlar om. Och Johan Lund, du säger att det som egentligen står i strategisk plan, det är ingenting som ni tänker genomföra. Det är ju slutsatsen av det du säger. Det är ju märkligt att man lägger fram en strategisk plan där det tydligt framgår att besparingar ska genomföras med 4% under åren 25 och 26. Och dessutom
specificerat vilka neddragningar i verksamheten det skulle kunna handla om. Det är ett skickligt sätt att slingra sig ifrån det som man själv har lagt fram som politiker. Tack. Tack. Jag vill uppmana er. Det är inte strategisk plan vi diskuterar idag. Kan vi vara överens? Replik på Anders, tack. Då är det en replik. Conny Sundqvist hade begärt replik på Johan Lund tidigare. Visst är det så, Conny? Det stämmer. Ja, varsågod. Ja, Johan Lund. Du säger att ni inte ska genomföra de planerade sparkrav som tjänsten har kommit med. Vi får ju ofta höra att vi inte har tillit till tjänstepersoner från majoritetspartier. Då är frågan, var är tilliten för tjänstepersonerna som har tagit fram de sparförslagen som majoriteten har presenterat? Det är ju trots allt det ni kommer besluta om senare. Tack. Ja. Ordningsfråga. Nu måste ni lämna det. Fråga, Claes Nordmark. Plan. Kan vi vara överens om det? Tack. Och det var det min ordningsfråga handlar om också. Nu har vi en debatt om något som inte är på dagordningen. Vi har en debatt om strategisk plan. Det står inte på dagordningen. Det står markförsäljning H2GS. Jag har ett inlägg i frågan om ordningsfråga. Ja. Kan vi nu vara överens om det, ledamöter, att vi diskuterar inte i frågan om ordningsfråga. Ja, varsågod Conny. En ordningsfråga. Det blir ju ett extremt märkligt förhållningssätt när majoritetens ledamöter får debattera strategiska planen, men oppositionens ledamöter får inte debattera den strategiska planen. Någon sorts stringens måste det finnas även i presidiet. Tack. Nu är det här ärendet färdigdiskuterat. Claes Nordmark, varsågod. Du står på talarlistan. Nej, det tror jag faktiskt inte. Då har jag nog tagit ner handen i så fall. Så att inget inlägg från mig, tack. Ja, Johan Lund har begärt. Hade Johan Lund begärt svarsreplik tidigare? Visst är det så, Johan? Ja, det har jag. Jag tänkte få svarsreplik på Anders och Conny. Men jag inser ju utifrån den diskussion så blir det lite svårt. Jag kan hålla med att vi inte ska diskutera strategisk plan, men jag håller också med Conny om att den ligger framför oss som ett hinder för fortsatt diskussion i så fall. Så jag vill ändå sådana här saker skulle vi gärna diskutera så att vi förstår var vi står. Jag inser att utan att diskutera strategisk plan explicit så är det ändå så att vi behöver förstå varandra bättre. Och vi borde ha kommit längre. Jag har försökt ta upp den här frågan både i kommunstyrelsen och kommunfullmäktige tidigare om var vi ligger i planer i Boden. Så det är olyckligt att vi är här på den här, inte kommit längre i den debatten i den här frågan som är så otroligt viktig och som vi inte kan vänta på. Det går inte, och jag respekterar, eller jag ska säga så här, jag tycker det är respektfullt av Moderaterna att ha tvivel och inte riktigt köpa alla delar i det, men ändå ställa sig bakom det här förslaget. Det är moget. Vi kan inte sia i framtiden om att ha en självklart risker. Det gör vi. Det är vi. Alla är tydliga med det. Men vi tar en ännu större risk ifall vi inte tar ett steg framåt. Jag tar gärna diskussionen någon annan gång om vad strategisk plan innebär. Så vi kan komma vidare där. Men nu ska vi inte diskutera det något mer. Jag förstår det. Så då avslutar jag. Tack. Tack för det. Då har vi Susanne Törnes, Boden-alternativet på talarlistan. Varsågod Susanne. Tack ordförande. Jag har bara en enkel fråga egentligen och jag tror att kanske Claes kan svara på den. Det har ju pratats ganska mycket om tidsplanen här. Att vi sätter som har frågetecken och vill sätta ett litet komma på den här utvecklingen. Att då det inte skulle bli något stålverk om det blir ett komma i utvecklingen. Vart i ligger det? Kan ett företag utöva så att säga, utpressning lite grann, känns det som, på att det måste bli av just nu? Förstår du frågan? Kan du svara på det, Claes? Eller? Claes bara med får ta replik, presidiet.
Ja, varsågod. Varsågod Claes. Men det är ganska enkelt. Nu har H2 Green arrenderat marken ganska länge och om de ska få fortsätta lån, när deras investerare skulle fortsätta betala vad ska bygga någonting där, när det har gått så pass långt som det har gått, så är det rimligtvis klart så att då bör de ju också äga marken. Så det är inte en utpressning av företaget, de som står bakom företaget som vill tro att det här faktiskt blir av. Men om någon säger att kommunfullmäktige i Boden inte riktigt tror på det här och inte vill sälja marken till dem, det är klart att då går ju risken upp alldeles enormt mycket. Om vi dessutom sen börjar hacka kring järnväg och väg så som Bodenalternativet föreslår, är det klart, då ser de att det här kommer inte att bli av. Absolut inte i tidsplan som finns. Och de kunder som jag nu har köpt stål av H2 Green Steel, stora företag, det finns ju listor på nätet på de offentliga namn på dem. Det är klart att då skjuter vi i sank. Så det här med att försöka låtsas om att det går att dra ut på tidsplanen för Bodens kommuns räkning och tvinga H2 Green att hålla ett lägre tempo, det går inte. Gör man så, då säger man nej till stålverket. Tack. Tack för det. Då ser jag att vi inte har några fler händer uppe och ingen fler på talarlistan. Är vi då redo till beslut? Ja. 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 Tack så mycket för det. Vi har två förslag. Dels som stöds av Claes Boman, Tobias Sundberg, Åke Wikström, Mattias Sundström Lindström och Kenneth Backgård. Samt avslagsyrkanden som stöds av Anders Pettersson och Conny Sundqvist. Bodenalternativ. Kan vi ställa de här bägge förslagen mot varann? Ja. Ja. Och då frågar jag fullmäktige, bifalls kommunstyrelsens förslag? Ja. Avslås detsamma? Ja. Jag finner att vi har bifallit kommunstyrelsens förslag. Reservationer. Reservationer från Vänsterpartiet. Då varsågod kommunsekreteraren. Reservationer. Anders Pettersson. Ja. Conny Sundqvist. Ja. Susanne Thörnäs. Ja. Inger Westman Arvesen. Ja. Mikael Engström. Ja. Annika Essing. Ja. Det var alla. Tack så mycket för det. Då föreslår jag här att vi ajournerar förhandlingarna i 10 minuter. Så vi får ta en liten paus här. Klockan är 15:18 och 15:28 så återsamlas vi här då. Kan vi göra så? Ja. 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 Tack.
Ja. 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 Då har vi ärende 2 på dagordningen. Det handlar om riktlinjer vid eventuellt tilldelningsbeslut avseende koncessionstagare av väg och järnväg till Bodens Industrial Park. Och jag lämnar över ordet då till fullmäktiges förste vice ordförande. Varsågod. Tackar. I februari 2021 tillkännagav H2 Green Steel att man skulle bygga världens första fossilfria stålverk i Boden. Etableringen skulle innebära att Sveriges stålproduktion mer än fördubblas och genererar ett nettoexportvärde om cirka 30 miljarder svenska kronor. Investeringen i Boden beräknas ligga på cirka 40 till 50 miljarder svenska kronor. Produktionsstart beräknas till slutet av 2025 med byggstart under hösten 2022 då positiv byggdom erhölls. Under byggtiden beräknas som mest 6 000 bygg- och anläggningsarbetare vara på plats i Boden. Fullt utbyggt 2028-2030 beräknas drygt 2 000 personer arbeta vid H2 Green Steel i Boden. Totalt med kringetableringar kopplat till H2 Green Steel beräknas att cirka 10 000 personer kommer att arbeta i Boden-Luleåområdet under senare delen av 2020-talet. För att möjliggöra H2Gs investering och för att göra Boden med dess närregion till en internationell nod för industrins gröna omställning är det nödvändigt att Bodens kommun bygger upp mottagnings- och utvecklingskapacitet i den befintliga organisationen och utbyggnad av samhällsinfrastruktur i form av bostadsområden, industriområden, kommunal media, skolor, förskolor, fritidsanläggningar, friluftsområden. Det innebär att fram till och med år 2030 behöver en samhällsinvestering genomföras för att möjliggöra inflyttning. Det vill säga att Bodens kommun ska vara en attraktiv kommun att bo, verka och leva i. Samt att fler företag, verksamheter ska kunna utvecklas i Boden och vara en del i den gröna industrialiseringen. Detta är ett stort risktagande för skattebetalarna i Bodens kommun då det innebär att framtida skatteintäkter diskonteras. I de analyser som genomförts av såväl Bodens kommun som av 2 externa konsultbolag görs bedömningen att Bodens befolkning vid utgången av 2030 kommer att vara knappt 33 000 invånare, att jämföra med dagens dryga 28 000. Detta har presenterats för kommunstyrelsen i mars 2022 och utgör grunden för den strategiska finansiella planeringen 2023-2025. Tack så mycket för det. Och här är då kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige beslutar att godkänna nedanstående förslag till ramverk för eventuell tilldelning av operatör av finansiering, byggnation, drift av järnväg och tekniskt vatten till Bodens Industrial Park. Samt att utvecklingen av verksamheten vid Bodens Industrial Park. Och att kommunfullmäktige beslutar att inom ramen för detta ramverk ge kommunstyrelsens arbetsutskott mandat att tilldela operatör av ovan angivna upphandling. Och här har då ordet är fritt och här har då Claes Normark begärt ordet. Varsågod Claes. Tack så mycket ordförande, och jag vill då inleda precis som i förra inlägget med att det här också är ett väldigt viktigt ärende. Och det är väldigt viktigt för att bygget av stålverket ska bli av. Det är till och med så att den här järnvägs- och vägsträckan är direkt avgörande för att stålverket ska bli av, och det kommer att bidra enormt både till Bodens, till Norrbottens och till Sveriges tillväxt. Och det säger sig självt, man kan inte frakta malm, man kan inte frakta stål på vanlig väg. Det går inte, det blir inte riktigt effektivt och prisvärt. Och det måste snabbt på plats, och vi har ju som sagt haft många vändor kring det här upplägget, många diskussionsvändor, tjänstepersoner är tillgängliga, alla partier har fått väldigt mycket information och man har haft många tillfällen att ställa frågor.
Så att alla detaljer och så vidare, så det ska nu vara klart. Alla har fått en möjligheten att ta del av det. Sen är det så att det är klart att i den bästa världen så hade ju staten tagit ett ansvar för att bygga den här sträckan med järnväg och väg. För det här är av nationellt intresse. Att det största stålverket i Sverige någonsin blir av, att det första stålet på 50 år i Sverige blir av, det är klart det kommer att stärka Sverige enormt som industrination, som tillväxtnation. Men från staten så har det varit knäpptyst i frågan och vi har inte fått någon som helst signal om att staten skulle betala en enda krona till det här. Så att tänka att staten ska fixa det här, det kommer ju inte att hända. Tyvärr. Jag är först att säga att det skulle vara den bästa lösningen, men det kommer inte att hända. Så därför måste vi lösa det på annan väg utifrån det upplägg som vi har på bordet framför oss idag. Och vad gäller staten så vårt fokus nu snarare istället handlar om att få till dubbelspår på sträckan mellan Boden och Luleå. Som är en av de viktigaste sträckorna ska jag säga i hela Sveriges järnvägsnät att förstärka just nu. Och precis med förra ärendet vill jag säga att det är fullt naturligt att vi alla känner en oro inför det här. För att det är någon upphandling och det är mycket pengar handlar om det. Det är ett viktigt ärende och det tar vi inte lättvindigt på heller. Utan det är väldigt viktigt. Och för debatten skull också så att alla har koll på sekretessfrågan här så måste jag också hänvisa till en debatt som har pågått mellan Assis Sundström, Centerpartiet och Tobias Sundberg, Moderaterna i NSD. Där Tobias skrev att om det finns en aktör som visar intresse för att ta sig an det här Norrland-projektet, där svaret på frågan att det vet vi inte då dessa förhandlingar har citat belagts med sekretess av kommunledningen. Det stämmer dock inte. Varför då? Jo, för det är inte valfritt för kommunledningen att lägga sekretess på sånt här ärende eller inte. Enligt lagen om offentlig upphandling så råder strikt upphandlingssekretess. Och om kommunen skulle frångå det här, ja, men då kan vi räkna med att en upphandling ska göras om. Och så kan jag säga att det går att hävda skadestånd mot kommunen och inte är sekretess. Och som jag tidigare har sagt också, finns det något intressant i det här kring upphandlingen? Ja, det kan jag såklart inte uttala mig om. Men där däremot kan säga att det vore väl ändå väldigt konstigt ifall det inte finns någon som är intresserad av att bygga väg och järnväg till Sveriges största stålverk genom tiderna. Ett stålverk som dessutom redan har sålt över hälften sin produktion det första året till globala stora aktörer. Så, och sen så är också frågan så här om att lämnar vi med det här ärendet nu då idag en garanti om att Bodens kommun ska betala 1,6 miljarder kronor för att byggas järnväg och väg ut till Boden Industrial Park ifall det inte skulle finnas någon intressent? Nej, så är det absolut inte. I markförsäljningsavtalet står det att om inte markinfrastrukturen är satt på plats inom 4 år så ska markförsäljning gå tillbaka. Det vill säga då kan H2 Green Steel kräva att vi sätta tillbaka marken till kommunen. Om det inte finns järnväg och väg till Boden Industrial Park. Men kan säga, om det inte finns det på 4 år, då är det nog knappast så stålverk på gång heller. För att då kommer inte frakta stålet därifrån. Och då finns nog knappast någon pengar att bygga väg och järnväg dit. Och också vara tydlig så står det inte i markförsäljningsavtalet att det är Bodens kommun som ska bygga och äga vägen och järnvägen. Men ska verka för att den byggs och hitta en extern part som finansierar bygget. Eller då en förkrossande majoritet av bygget. Och finns det ingen extern part så ska Bodens kommun under marknadsmässiga villkor överväga att bygga järnväg själv. Men, och här är ett men, det är KF som i så fall slutligen godkänner sådana lösning. Och jag har svårt att se att KF ska godkänna en lösning där kommunen ska stå för 1,6 miljarders bygge av väg och järnväg. Så det är alltså inte det vi tar ställning till idag. Till den dag sätter vi det ramverk som alla partier som sagt har fått mycket information om. Haft med sig detaljfrågor både till kommunen och H2 Green Steel. Och fått alla handlingar och så vidare i god väg innan. Så att alla detaljerna de ska vara utredda. All information finns. Och så vill jag också avsluta med att som jag sa, vi känner ju all oro. Det här är ett stort ärende, det är ett viktigt ärende. Men vi ska också känna en stark framtidstro. Och vara utvecklingsvänliga. För när vi får väg och järnväg på plats genom en lösning nu som ligger och vi ska ut med koncessionsupphandling så kommer vi att sätta rejäl fart på Bodens utveckling och tillväxt som saknar motstycke på över 100 år. Jag vill då yrka om majoritetens sida på bifall till liggande förslag till beslut. Tack!
Tack för det. Och här har då Tobias Sundberg begärt replik. Varsågod. Tack så mycket. Jag får väl börja från början här. Ja, vad gäller sekretessen så är det ju som så att givetvis så finns det en lag för det. Annars hade det inte ens kunnat vara sekretess på det. Sen är det ju så att det är ju faktiskt kommunstyrelsen som är den myndigheten som faktiskt har belagt det med sekretess. Annars hade det inte funnits någon. Om vi går vidare sedan till vad det här avtalet innebär. Jag tror att Claes Nordmark blandar korten lite grann. Bodens kommun har i det avtal som har tecknats med H2G som vi har beslutat om alldeles nyligen absolut garanterat att det ska finnas en järnväg på plats. Det är inte att vi ska verka för en järnväg. Det är Bodens kommun garanterat att en järnväg finns om 4 år. Sen så tar Claes upp hur vi bryter mot avtalet, alltså hur vi går ur avtalet. Men det är en helt annan sak. I avtalet så finns en garanti att järnväg och tekniskt vatten ska byggas. Allting annat är någonting som inte ens framkommer av avtalet, utan det är i sådana fall hörsägen. Men avtalet stipulerar väldigt tydligt att det är kommunens ansvar att se till att det finns järnväg på plats. Vad gäller de kostnader som är kopplade till det här projektet, så det avtal som nu ligger för handen, alltså det här ramavtalet, i de bästa världar så kommer det då att fungera så som det står där. Att det är maximalt 180 miljoner kronor vi riskerar och att det är gott så. Men våran farhåga är ju att den här kostnaden drar iväg. Men Claes Nordmark tog ju mycket förtjänstfullt upp detta att ifall det blir så att kostnaden drar iväg, att det är så att kommunen kommer att behöva ta ett större ekonomiskt ansvar för det här, så kommer det även att behöva avhandlas i kommunfullmäktige innan några sådana steg tas. Och det är det som har gjort att Moderaterna ändå kan finna sig i att vi ändå godtar och bifaller det avtal som nyss har tecknats med H2GS. Vad gäller det här ramavtalet så yrkar vi även här på bifall. Och det är för att de här två hänger så pass tätt ihop att man kan inte yrka på bifall på den ena utan att man även yrkar på bifall på den andra. Det är ju detta ramavtal som egentligen ger förutsättningar för att det föregående avtal överhuvudtaget ska kunna implementeras. Tack så mycket. Tack, och där hade också Claes Nordmark begärt en svarsreplik. Varsågod Claes. Tack så mycket och tack Tobias för beskedet att Moderaterna bifaller liggande förslag till beslut. Och det som du säger, de hänger nära samman de här två förslagen här och markförsäljningen, och det är ett viktigt del i bygget av stålverket att faktiskt vara på plats. Alltså angående sekretessfrågan så inte har KS sagt, det är LOU som säger att det ska vara så. Så att du får låta lite som att det är lite frivilligt att ta sekretess, inte sekretess. Så är det ju inte. Det är inte så frivilligt och det är inte så att kommunledningen kan säga att nej, men vi ska inte ha någon sekretess här. Så att nu är det sekretess på det här med hänvisning till LOU. Tack så mycket. Tack för det. Och då har Lars-Åke Wikström, Sverigedemokraterna, begärt ordet. Varsågod Lars-Åke. Tack ordförande. Ja, självklart så kommer vi Sverigedemokrater att yrka bifall till det liggande förslaget. Det ligger ju i linje med vad vi tidigare sagt, att gå emot det nu, det skulle ju vara väldigt märkligt. Så vi yrkar på bifall till liggande förslag gällande både avtal och ramverk. Tack. Tack för det. Då ska vi se, då är det Astrid Sundström Lindström. Har vi med dig, Astrid? Ja, tack herr ordförande. Ja, Centerpartiet yrkar bifall till liggande förslag även i detta fall. Och det ser vi som helt givet. Det är en förutsättning för att man ska kunna gå vidare. Och när jag lämnar det här mötet så beror det på att flyget går. Så att jag kommer sitta kvar här och hoppas att det hinner avslutas innan jag går. Men annars så har jag ju ersättare som kan gå in och rösta istället för mig. Så tack! Tack för det Astrid. Då har Anders Pettersson begärt ordet. Varsågod Anders. Tack för det. Precis som det är sagt av några av debattörerna så är ju de här två ärendena väldigt nära knutna till varandra. Och den här upphandlingen eller upplägget för upphandlingen där kommunen då ska äga 9% av bolaget, där man då maximerar det här aktieägartillskottet till 180 miljoner. Det kan väl i och för sig anses rimligt.
Men vi vill ju påstå att det finns en hel del frågetecken runt omkring själva investeringen. Man skriver i underlaget som finns med att den här investeringen, den lägger ju även grunden för fler etableringar på Boden Industrial Park. Och dessutom så tror jag att det finns en stor risk för fördyringar i det här projektet. Fördyringar som vi idag inte känner till. Och förmodligen så är det så att det är fördyringar som kommer att visa sig under resans lopp. Vi ser ju redan idag att den här kalkylen som jag nämnde om tidigare har stuckit iväg från 1 miljard till närmare 2 miljarder inkluderat och några års drift. Och frågan är vilken utveckling vi kan se på det här framöver. I materialet som har presenterats och bakgrunden till den här investeringen för järnväg och tekniskt vatten så pratar man väldigt mycket om intäkter från ytterligare kunder. Men man pratar inte någonting om att de intäkterna förmodligen måste föregås av ytterligare investeringar i det här området. Den upphandling man nu har ute, även om inte jag har detaljerna i det, så har jag i alla fall muntligen fått klart för mig att det handlar om järnväg och tekniskt vatten från stambanan och fram till markområdet som H2 Green Steel avser att köpa. Det är område som detaljplanen har pekat ut för järnväg. Och det betyder att om det är fler verksamheter och fler etapper och fler kunder som man pratar om som ska ha anslutning till järnvägen och nyttja järnvägen, då kommer ju även det att innebära ytterligare investeringar. Och där tror jag det är ofrånkomligt att kommunen kommer att måste stå för åtminstone de 9% även i de investeringarna. Nu säger man i det här ärendet som nu är begränsat till sträckan fram till H2 Green Steels markområde att det värsta tänkbara scenariot, det skulle leda till en resultatpåverkan i den kommunala ekonomin på ungefär minus 40 miljoner kronor per år. Det är liksom det värsta tänkbara scenariot. Sannolikheten för att man skulle hamna i värsta tänkbara scenariot, det är det ju ingen som kan säga idag. Vilka risker tar vi? Och var kan vi landa egentligen? Det är det ju ingen som kan svara på idag. Skulle det värsta hända, att vi åker på ytterligare 40 miljoner back i den kommunala ekonomin, då skulle ju det motsvara 2% besparingar i verksamheterna, framgår det ju tydligt i det underlag vi har fått. Och då är ju frågan där, har majoriteten en plan för att klara ut det scenariot? Är det ytterligare 2% besparingar i verksamheten som är det som står på tur? Eller är det en skattehöjning för att klara täckningen av de 40 miljonerna? Det är ju ingenting som framgår på något sätt och den frågan hänger verkligen i luften idag. Har majoriteten någon plan för hur ett sådant scenario skulle kunna klaras ut ekonomiskt? Det var ju ingen som ville prata om strategiska planen i förra ärendet, men här kommer man ju ändå in på att de bitarna hänger väldigt nära samman. Det kan vara en resultatpåverkan på 40 miljoner kronor till de stora underskott som den strategiska planen ändå har i nuvarande utseende. Vi anser ju därför att man måste ta ett ekonomiskt ansvar och göra ett omtag och se över de ekonomiska förutsättningarna för kommunen, precis som jag uttryckte i det förra ärendet. Och när det gäller finansiering, det är naturligtvis så. Lena Pansare ställde en fråga på förra ärendet om alternativ.
förnämsta alternativet och det som vi absolut tycker borde vara ett alternativ när man ska bygga Sveriges största stålverk. Precis som Claes säger, ett stålverk som är viktigt för Sveriges tillväxt. Vem ska stå för en sån infrastruktursatsning om inte riksdag och regering? Vi tycker det är en självklarhet att man måste trycka på omkring en sån lösning för att klara ut finansieringen utav denna stora investering. Den här etableringen var ju känd 2021 och då hade vi en socialdemokratisk ledd regering. Och jag förmodar att Claes hade ingående kontakter även med den regeringen. Och frågan är det någon skillnad vilken regering som sitter? Eller är det samma budskap från den socialdemokratiskt ledda regeringen som den regering vi har idag? Det är en intressant fråga ur ett riksperspektiv, men det är ju naturligtvis någonting som har betydelse även för oss i Boden. Med det och det vi debatterade i det förra ärendet så kommer vi att yrka på ett avslag även när det gäller det här ärendet. Och det ligger ju helt i linje med vad vi sa i det förra ärendet. Så därför så yrkar vi på att kommunfullmäktige ska avslå kommunstyrelsens förslag till ramverk för tilldelning och upphandling av koncessionstagare för infrastruktur till Boden Industrial Park. Tack! Tack så mycket för det! Och här har Claes Nordmark då begärt replik. Varsågod Claes. Tack så mycket ordförande. Först vill jag säga att jag tycker det är positivt att Sverigedemokraterna står bakom det här förslaget och tar ansvar för utvecklingen. Sen det Anders Pettersson nu då säger att ja, men det här investeringen då för väg och järnväg att det är grunden för fler aktörer på Boden Industrial Park. Ja, men det är klart att det är så. Målet är att det finns så många aktörer som möjligt i en sån på plats. För fler aktörer som är där, desto bättre snurrar tillväxtens kvarnar och desto fler kommer också trafikera vägen och järnvägen så att det kommer in fler avgifter också till då det bolag som kommunen då är tänkt ska äga någon annan aktör, vilket ju är positivt. Och att det ska leda till fördyringar, men det är väl ytterst tveksamt. Om vägen och järnvägen är på plats, vi behöver inte ha dubbelspårigt ut för att hoppas. Då måste vi bygga nog väldigt många till saker där runt omkring. Men sen också så gäller fördyringen så, vi tar ett ramverk av en anledning och det är att det inte ska kunna springa iväg och skena lite hur som helst. Det är ett ramverk vi sätter just för att hålla koll på vad som händer, för att ha så mycket kontroll som möjligt på det. Och ja, det här är som har målats upp i dokument då, ja men det är värsta tänkbara scenario för att kommunfullmäktige, det ska finnas en transparens kring hur skulle det se ut om det gick rakt åt pipsvängen. Det är ju inte samma sak som att det är troliga scenariot. Det är därför det heter värsta möjliga scenariot. Vi ska också måla upp det bästa scenariot, men det hade kanske inte varit ärligt i transparensen mot KF. Men ett värsta scenario är inte samma sak som ett trovärdigt scenario. Och ja, eventuella underskott, det tar vi i så fall i samband med strategisk plan. Så är det är helt korrekt. Men sen också att det är ju trots allt så tydligt att Bodenalternativet i alla fall tydligt sin argumentation om en nej till stålverk. För som sagt, staten har inte vid något tillfälle ens antytt, inte någon företrädare har vid något tillfälle antytt att de skulle vara beredda att betala för vägen och järnvägen. Och jag Anders, jag hade gått om kontakter med förra socialdemokratiska regeringen, men där hade kvarnarna mala nog snabbt för att jag skulle få något sorts antydan alls som man tänkte om väg och järnväg. Och nuvarande regering har jag förklarliga skäl inte så små ingångar i för att det är andra partier än mitt parti som regeringsföreträdaren består av. Så att där har ju snarare lite mer offentliga kontakter har man om. Men vad gäller väg och järnväg så har vi inte fått någon besked. Men jag lovar det, där har kommunen, där har många andra tryckt på väldigt mycket mot både för den här regeringen. Men svaren har uteblivit. Och jag tror att de antydningar som har kommit är nog bara tydliga nej. Det här är inte aktuellt att staten ska finansiera. Så att tro att vi kan så här, avbryta det här ärendet är att på något sätt utpressa staten och bygga väg och järnväg. Jag kan säga då blir det ingenting alls. Det blir ingenting alls med stor säkerhet, i alla fall på lång tid framöver. Och då blir det heller inget stålverk. Så säger man nej till det här nu, ja men då säger man nej till stålverket. Så att den där nej-sägarnas kulle som jag sa på nativet har byggt upp och sitter på, den sitter nog på fortfarande. För att ni säger nej till det här, ni säger nej till det här som det är just nu. Tack!
Tack för det. Och då har Anders Pettersson begärt svarsreplik. Varsågod Anders. Tack ordförande. Jag konstaterar att kommunstyrelsens ordförandes gamla LP-skiva har ett jack. Den hakar upp sig hela tiden. När han säger att vi säger nej till stålverk. Vi säger nej till stålverk. Så är det ju inte och det tror jag att de allra flesta har klart för sig att så är det ju inte. När det gäller byggnationen av den här järnvägen, då är det ju så Claes att den byggs från stambanan och till tomtgränsen på som H2 Green Steels område kommer att omfatta. Om det sen är fler och andra som etablerar sig på området, då kommer det naturligtvis att innebära att man måste bygga vidare. Man måste göra andra anslutningar. Man måste utveckla den banan som man då har byggt i ett första skede. Och där kommer ju förmodligen inte kommunen ifrån de 9% som man då har tecknat sig för. Så att säga att man inte kommer att behöva göra några ytterligare investeringar, det tycker jag att då är man helt ute och cyklar. Tack. Ja, då får vi nästa på talarlistan. Det är Emma Snellman, Kristdemokraterna. Varsågod Emma. Tack. Kristdemokraterna håller med Boden-alternativet i den här frågan. Vi anser att det är en för stor risk för kommunen och yrkar därmed på avslag till liggande förslag till beslut. Tack. Tack så mycket för det. Då har vi Kenneth Backgård, Sjukvårdspartiet. Varsågod Kenneth. Tack så hemskt mycket för det. Ja, Anders Pettersson säger att man säger inte nej till ett stålverk. Och det kanske man inte gör om man får den direkta frågan, är det nej till stålverk? Men man säger nej till så mycket annat som undandrar förutsättningarna för att egentligen kunna genomföra ett projekt som det här stålverket innebär. Och det är ju inte konstigt att man kan ta ställning i många detaljfrågor som gör att det blir en omöjlighet. Så att det är ju det som jag ser framför mig och det är det som är det mörka scenariot som jag pratade om tidigare när det gäller BAs ställningstagande. Jag yrkar bifall till det liggande förslaget och jag ser det som en självklar förutsättning att det här måste genomföras för att kunna genomföra stålverksbygget. Sen så är det väl statens uppgift att tillhandahålla infrastruktur om man tittar på de stora penseldragen. Och låt oss säga banan mellan Luleå och Boden där man behöver dubbelspår. Det ser jag som en självklar statlig investering som jag hoppas blir av. Däremot stickspår antingen upp till H2GS eller på andra ställen, det kanske inte med självklarhet är en statlig investering. Men jag hoppas verkligen att de ställer upp i slutändan för det behövs verkligen dubbelspår plus att hela Malmbanan i egentlig mening behöver hela vägen upp till Narvik behöver både rustas upp och kanske förses med dubbelspår. LKAB är ju inne på den linjen och det är väl flera som är inne på den linjen. Det märkliga är att man säger nej. Man har ju tecknat sig där för en hel del, ska vi kalla det för avgångar på Malmbanan som man inte utnyttjar. Och med det som grund så säger man att det får inte plats för andra medan Transportstyrelsen hävdar motsatsen att det finns plats. Så det där är ju olyckligt. Men som sagt var, investeringar i infrastruktur när det gäller de stora penseldragen, ja, det är en statlig angelägenhet. I det här fallet så tror jag vi ska medverka till att det blir av stickspåret upp till H2GS. Bifall till förslaget. Tack så mycket för det. Då hade Anders Pettersson begärt replik där. Varsågod Anders. Tack för det. Ja, jag konstaterar att det var ytterligare en skiva som hade hakat upp sig. Kenneth Backgård, det handlar inte om att vi säger nej till stålverk. Det handlar om att tiden måste se annorlunda ut. Och jag är ganska övertygad om, även om inte jag har haft de kontakterna, att tidsplanen och tidsfrågan är fullt möjlig att diskutera med, även med ett så stort företag som H2 Green Steel. Jag tror att det kan finnas förståelse även från deras sida över de förutsättningar som Bodens kommun har när det gäller de åtaganden vi har och de risker vi tar. Tack. Tack för det.
Då har vi Conny Sundqvist som har begärt ordet. Varsågod Conny. Tack ordförande. Ja, jag kommer ju att yrka i enlighet med det som jag beskrev under förra ärendet. Så jag yrkar på avslag. Tack. Tack så mycket för det. Då har vi Claes Nordmark som hade begärt ordet. Varsågod Claes. Tack så mycket ordförande. Jag måste bara kommentera Anders Petterssons där han påstår att vi ska ha ett jack i skivan då. Jag som är kommunstyrelsens ordförande. Jag har sett Anders, du har också ett jack i din skiva. Och det är att du fortsätter säga nej till stålverket fast med andra ord än nej, utan du pratar runt det bara hela tiden. Och du försöker hela tiden komma fram att det ska vara sådana alternativa lösningar som är föreslagna, men du har inte lagt någon sån och det finns inga alternativa lösningar. Så du säger lika fullt nej till stålverket, men du vill inte riktigt stå för det. Så var nu tydlig istället med att det är ett nej du säger. Tack. Ja, då Anders Pettersson, varsågod. Har du begärt svarsreplik eller? Ja, tack för det. Ja. Ja, nej men det kommer igen och det kommer igen och det kommer igen av budskapet från kommunstyrelsens ordförande. Ett felaktigt budskap och en feltolkning som heter duga. Men det ligger väl i KSOs strategi när det gäller oppositionen att annan uppfattning i saker och ting, det ska man inte ha, utan man ska gå efter KSOs pipa. I det här fallet så är det ju faktiskt så att vi står bakom etablering av stålverket i Boden. Vi är positiva till det, men vi anser att hela den här processen måste sträckas ut under en längre tid. Och det tror vi att även H2GS är beredda att göra. Tack. Tack för det. Och här har då Claes Nordmark begärt svarsreplik. Varsågod Claes. Ja, tack så mycket ordförande. Ja, jag noterar att det är ju intressant Anders att du försöker köra någon sorts som en härskarkritik mot mig. Du antyder att jag är elak bara för att jag synar vad är det faktiskt som du har för alternativ lösning på detta när ni säger nej. Och du har ingen alternativ lösning till det. Och det tycker att jag som KSO faktiskt rätt att ifrågasätta också. Så att kom ett alternativt förslag till lösning så kommer jag säga att okej, du säger inte nej, du säger inte annat. Men lösningen finns inte. För som jag än en gång har sagt, H2GS har sagt och alla andra har sagt, att sträcka ut på tiden, det är ingen lösning. Då skjuter man projektet i sank. Och hela tiden återkommer de till att det ska gå att skjuta, att dra ut på tiden på det. Det går inte att göra det. Fastän du påstår att det går att göra det. Tack. Tack för det. Då ser jag att vi inte har någon fler på talarlistan. Inga händer uppe heller vad jag kan se. Är vi då redo att gå till beslut? 4 för Ja. Av säkerhetsskäl är det inte tillåtet att använda powerbank. Om din elektroniska utrustning är återkallad, går sönder, blir överhettad eller försvinner av fordonsställning, kontakta Astrid, slå mikrofonen. Ja. Det sitter en på ett flygplan så här. Gå då till omröstning sedan ni har bråttom. Precis. Att vi har två förslag. Dels då bifallsyrkandet som då stöds av Claes Nordmark, Tobias Sundberg, Lars-Åke Wikström, Hans Öström, Lindström och Kenneth Backgård. Och avslagsyrkandet som då stöds av Anders Pettersson, Emma Snellman och Conny Sundqvist. Kan vi ställa de här bägge förslagen mot varann? Ja. Och då frågar jag kommunfullmäktige bifalls kommunstyrelsens förslag. Ja. Avslås. Ja. Jag finner att vi har bifallit kommunstyrelsens förslag. Och reservationer. Reservation. Ja, kommunsekreteraren. Astrid, slå av. Astrid kan ju lämna mötet. Ja, Astrid, du kan lämna mötet. Reservationer. Då Anders Pettersson. Ja. Conny Sundqvist. Ja. Sam Törnäs. Ja. Inger Westman Arvidsen. Ja. Mikael Engström. Ja. Annika Essén.
Ja. Och Emma Snellman. Ja. Det var alla. Det var alla. Är reservationerna då rätt uppfattade? Ja. Ja. Så då är vi klara med dagens sammanträde. Och jag vill tacka er alla vid era plattor och datorer. Och jag vill också tacka presidiet och våra tjänstepersoner för dagen och för visat intresse. Och tack för det. Det gick ju bra att genomföra där. Och nästa fullmäktige har vi då den 16 oktober. Och då är tanken att vi ska börja med ett kortare utbildningspass. I och med det så är dagens sammanträde avslutat. Påminna om direktjustering. Jo, direktjusteringen. Ni är medvetna om det, ni två som skulle direktjustera Margit och Egon. Så tack ska ni ha. På återseende den 16 oktober. Tack väl. Hej då. Tack, hej. Hej då, tack för idag. Hej, hej.